Så här ser det ut en helt vanlig fredagskväll utanför knutpunkten. Taxibilar trängs med privatbilister och med varandra. Största problemet tycker jag det är att här är lite för många taxibilar. Framförallt är det fredag och lördag kvällar. De har ju sina platser de ska stå på, men de står ju på de platserna där det är tänkt att folk ska stå när de ska hämta och lämna nära och kära. Där parkerar de då och även dubbelparkerar ju. Platserna som Peter C. Rocco pratar om är dessa. Där privatbilister får stå i 10 minuter för att plocka upp anhöriga. Men där det sedan knappt en vecka tillbaka är stoppförbud för taxibilar. Vi har ju alla bilar som står här nästan dubbelparkerat. Vi har ingen så stor plats här i knutpunkten, mest i Helsingborg. Det är ganska väldigt liten plats som vi får här. Och det är väldigt många taxibilar som har blivit nu för tiden i Helsingborg. Och de många bilarna orsakar konflikter som både Peter C. Rocco och Hassan Fallah märkt av. För de flesta tider ju privatbilar kommer hit och ibland de till och med bråkar med oss. För de vill ha parkering här, de hittar inte. Och vi har inte heller så stor plats. Du menar att det blir konflikt mellan privatbilister och taxichaufförer? Jajamän, det blir det. Det blir det. Du kommer hit och ska hämta din dotter eller din man eller vad det nu må vara. Och du försöker att parkera och det är stort sett omöjligt. Och du ber någon taxi att flytta på sig och det blir ett finger i rutan. Hur hade vi reagerat? Jag tror svaret är rätt så enkelt. Man har blivit förbannad och ledsen på en gång. Kommunen har uppmärksammat problemet som uppstår och ser en lösning i det stoppförbud som nu uppförts. Jag tror att det får en väldigt tydlig effekt. Vi kommer naturligtvis att följa upp det och ha lite bevakning från våra parkeringsvakters sida så att det här förbudet respekteras. Men Hassan Fallah menar att något mer drastiskt måste göras. Antingen man skär en väg där blir det en extra väg genom bakom hotellet eller alltså stänga hela knutpunkten för privatbilar och liksom låta det bara för taxibilar.